Hej och välkomna tillbaks till ett nytt videoklipp här på kanalen. Och idag kör vi på min server. Och det jag hade tänkt göra idag så då hade jag i alla fall tänkt visa, för vi har nämligen börjat på en ny stad som heter Tredoria City. Jag är kreativ nu för att visa er. Tredoria City. Det vi hade tänkt då när vi byggde den här staden, det är att vi har ju flera städer, men vi tänkte att vi skulle göra som små delar. Om du tänker som ett land till exempel. I Sverige är ju ett land med städer som till exempel Göteborg och Stockholm. Och det här är flera städer som vi jämför, till exempel Slottsbro Stockholm, och det här är Göteborg då. Så liksom hade vi tänkt göra själva landet. Och det här landet, delen med de här städerna, heter Tredoria. Eller Tredoria egentligen, som vi har kommit överens om. Och det är som en del liksom med flera olika städer. Alltså som ett land lite. Och det har vi i alla fall börjat med. Här är typ som en arbetsförmedlingen heter den. Med lite olika arbeten, jobb som man kan få. Det är i princip det som är nytt. Så det jag hade tänkt att göra idag, det är att bygga hus helt enkelt, eller lägenheter. Vi får se lite vad det är. Hus kanske är roligare. Jag får inte vara kreativ. Så vad gör jag? Så vi kan bygga hus här, så det blir lite som en stad mer kanske. Nu har jag bara en sån här skit pickaxe, men jag vill säga pickaxe. Lite trött tror jag. Skityxa. Men vi kan börja bygga på hus här, som sagt, i staden, så kanske det blir nice, förhoppningsvis. Det är typ jag vet inte riktigt var vi ska bygga det någonstans. Om det bara ska vara vanliga hus eller något speciellt liksom. Om ni förstår hur jag menar. Typ bibliotek, skola eller något sånt. Jag vet inte riktigt. Eller någon kyrka kanske. Eller någon skitstor affär typ. Jag tror vi kan börja på vanliga hus här. Så jag har inte riktigt funderat på någon design, eftersom så jag kanske inte skulle ha lagt det så. Men jag tänker att vi gör kanske typ, vi kan blanda några olika träsorter. Eller sten och trä också, ganska fint att börja med i alla fall. Efter ett tag tröttnar man på det. Men som sagt, det här ska inte vara typ de finaste husen kanske riktigt, men det ska vara hus. Anledningen till att jag går så här typ långsamt är för att det börjar lagga och hacka upp sig. Inte på min dator, men när jag lägger ut det på YouTube, eller programmet är inte bra, så det är inte det bästa, eller det är bra men inte det bästa, så ja, det är därför. Så jag försöker gå lite långsamt och inte röra på mig så mycket, om ni undrar varför. Ni kan göra just det förresten, jag kommer antagligen lägga upp någon video nu snart om när
Eller när jag och min kompis Viktor, Super Alex 222, jag tror ni känner igen honom. När vi är i Nether och Nether Fortress. För det vet jag att många av er tycker det är kul, så det gör vi. Nu behöver jag ha kött för jag kan inte springa. Där är borta är ett får. Det kanske är, där borta är och uppe är får också. Vi tar dem. Nu får vi mat. Nej, stå still. Stå still. Där är jag bara 3 pilar. Men hur dåligt får man träffa? Det är bra, de dör liksom på ett skott. Det är nice. Så. Tack. Kära får. Tack så mycket. Får se om vi gör så här. Och går ner ett träd här. Och så fortsätter vi på huset helt enkelt. Men som sagt, jag och Victor kommer lägga upp en video där vi är Nether Fortress då, och hitta bra saker och kriga mot Blaze och sådana gastar och så. Så det ska bli kul tycker jag i alla fall. Så. Nu skulle jag nog behöva sten egentligen. Se om jag skulle kunna bygga upp mig. Ska jag åka med Elytran. Det kan jag, i och för sig, jag har ju såna raketer så jag behöver inte bygga upp mig så mycket. Det här räcker ju typ. Det här räcker nog bra. Sådär. Vet du, för se så jag verkligen... Ja, jag har på mig den jag tänkte att jag inte hade på mig den så åker jag tillbaka för jag behöver sten. Nämligen. Långsamt det går. Oj gud, jag ska inte kolla ner så. Sådär. Nej! Åh gud. Skadas inte så mycket som jag trodde. Får se vad sten finns. Undrar om vi har så mycket sten ens. Många har inte spelat. Jag har blivit liksom så här lite trött. Eller man har nästan blivit så här trött på det. Så den här servern. Så det är inte så jättemånga som spelar längre tyvärr. Vilket är lite synd. Det är mest jag, nästan bara jag. Och ibland någon annan kanske. Men det är så här, ganska sällan. Just nu i alla fall är det så. Vilket är synd. Nu ska jag... Där. Det var en, men jag vill inte gå ner hos Albin för han blev väldigt sur då, antar jag. Olle ser också öppen här. Okej, han har en del sten. Jag lånar det av honom. Han vill inte att man ska göra så egentligen, men jag lånar det. Så ger jag tillbaka det. Så får du tillbaka det, Olle. Det är lugnt. Så kan vi fortsätta på vårt fina hus. Eller fina hus. Ett hus i alla fall. Jag tänker i alla fall att det kan vara... Det är väldigt så här nybörjaraktigt hus, men... Inte ett snyggt hus heller för den delen. Men... Det behöver inte vara så jättesnyggt här. Det här kommer inte vara så stort. Det här kommer inte så många vara antagligen. Så det blir nog bra så. Väldigt fult tycker jag det ser ut. Väldigt fult. Så riktigt så fult trodde jag inte ens att det skulle vara. Usch. Så vi hugger ner lite träd här så fortsätter vi.
på huset även för att det blev så fult. Så kan vi riktigt jävla fult hus. Usch. Ah, ja, det får vara så, antar jag. 2 block högt kan det inte vara. Usch. Det är typ ännu sämre. Vi får göra så här. Eller 2, det var ju 3 block högt. Men vi får göra så här 4 typ. Att vi gör så. Och så där. Och så kan vi ha, jag vet inte om jag vill ha sten. Riktigt om jag vill ha sten. Tak, det känns lite konstigt. Jag tar trätrak. Trätak menar jag. Så det skulle såklart skulle fattas en. Fast det i och för sig gör ingenting eftersom jag har den här. Sådär. Det är väl typ det som jag ska göra. Börja med. Jag kan hämta en dörr faktiskt. Borta, det fanns i kistan där såg jag så. Ska jag hämta det? Det är mycket flygande nu får det bli. Men ja. Det är kul att flyga. Tycker jag. Så. Och så. Vad fanns de nu då? Nej, det var inne hos Olle va? Så då fanns. Nej. Var det hos mig? Jag tror. Eller? Jag hittar dem inte. Ja, där. Okej, hur blind får man vara? Jag såg den absolut inte. Får gå upp på mitt lilla hopptorn här. Jag hoppar ut i luften och håller på att dö. Ja. Det är väl i princip det som jag hade tänkt göra i denna videon. Ni får gärna kommentera om ni vill att jag ska bygga något speciellt eller vad vi ska göra helt enkelt. Så. Oj, där laggade det en del. Behöver äta igen. Nu. Så. För att jag ska kunna få... vilken tur att jag hade det. Där. Det är väl i princip så. Den ska vara väldigt litet som ni märker. Men det är typ så här tillfälliga bostäder, nu man ska säga. Hyresbostäder. Finns det ens något som heter så? Ja. Hyresbostäder. Det låter nice. Så kan vi göra som... Ja, jag hade staket på mig. Då kan vi göra som facklor. Eller vad säger jag? Facklor? Gatlyktor typ. Eller vad man brukar säga. Vad ska vi göra det någonstans? Vi kan göra det. Här kanske. En så. Och så. Sådär. Så. Ganska simpel som. Lite tråkig kanske, men det får vara så. Så. Nu blir det några facklor. Jag kan facklor. Jag vill se det. Det blir inga facklor. Bara skoja. Det blir lyktor heter det. Typ gatulyktor. Ja. 1-0 till mig. För att jag kommer ihåg vad det heter. Så där. Men jag tänker att det är väl typ det som vi skulle göra i detta avsnittet. Så jag tänker att jag avslutar. Efter jag dödat där och fått lite kött så avslutar vi videon. Så vänta, jag avslutar med ett sånt elytra-hopp. Det blir coolt. Okej, det är ändå där borta, men ja. Här, det är ju typ här som själva staden börjar här. Tredoria City.
Det är precis där. Så. Det där är bara liksom bara en station där det står. Oh god. Gud vad rädd jag blev. Nej, jag hade slut på pilar. Men du hade ju mig nästan. Jag har inget vapen. Usch för spindlar. Så. Okej. Så går vi. Nej! Inte en till. Sluta. Nej. Okej. Det här blir... Jag kan döpa avsnittet till spindeldödar-avsnittet. Nej. Det får inte bli så snabbt för jag kommer... Förresten, jag kanske dör när jag landar med Elytron för jag har så lite liv. Hoppas inte det. Då får det lite tråkigt avslut. Men, ja. Vi får göra så helt enkelt. Hej då! Woohoo! Hej då, så får ni ha det så bra. Så vi får bara kolla om jag dör nu. Nej, vänta, försiktig. Da. Kan vi komma igenom här med tro? Nej, det kunde vi inte, jag dog inte. Hej då, jag är tvungen att sluta nu för den kommer döda mig. Okej, den dödar mig.